Just de senaste åren så har vi fått ett väldigt uppsving i just jämställdhets- och jämlikhetsfrågor. Så det tror jag är en sån sak som kommer börja färga även studenternas val av företag framöver här. Så de frågorna är ju otroligt stora för oss och vi får väldigt många fler både jämställdhets- och jämlikhetskommittéer och föreningar som utvecklas på campus. Hur påverkar studenter och deras möjligheter att komma in på arbetsmarknaden av coronapandemin? Hur stort är intresset av att jobba med samhällsbyggnad och är ett företag som satsar på lärande och inspiration något som lockar? Ja, frågorna är många och jag är glad att ha med David Welander som är kårordförande på Chalmers tekniska högskola i Göteborg i Railers Play. Hej David, välkommen till oss! Tjena! Du, jag är jättenyfiken på att höra om Chalmers och kårverksamheten hos er då som du leder. Jag brukar säga att det är svårt att förklara utan att fråga varje enskild student. För att vi brukar ha en vision om att alla ska få bygga sitt eget studentliv så att säga. Men utifrån mitt perspektiv så är det väl några saker som gör våra studentliv unikt eller våran kår unikt. Och vi är ungefär lika många som, man kan jämföra det med Ulricehamns befolkning. Det är ungefär så många som vi är. Och det som gör oss unika är ju att vi är självförsörjande i någon mån. Att vi på Chalmers studentkår så driver vi nästan alla restauranger och kaféer på campus. Och vi har en butik och en bokhandel och under de senaste åren så börjar vi även med konsultingverksamhet och rekryteringsbolag för att ge studenterna ett extra knäck då. Men kärnan i det är ändå den ideella verksamheten ska jag säga. Och det är ett otroligt engagemang som så att säga bygger kåren. Men du David, hur har då och på vilket sätt har kårverksamheten påverkats och även för studenterna såklart då utav coronapandemin som här är just nu? Det har ju som för hela samhället fått en otroligt stor inverkan på både studentlivet och på studierna. Jag menar studiemässigt så är det ju en väldigt direkt påverkan att man måste sitta hemma och studera och alla föreläsningar och seminarier är digitalt. Men det får ju en väldigt stor inverkan i och med att studentlivet bygger på att man får träffa andra studenter. Och det är ju, så här, för mig har det varit lika mycket utbildning som det jag faktiskt har lärt mig att få skapa med ett socialt sammanhang och lära mig så att säga hur man beter sig med olika typer av människor och få interagera med folk. Så att, men vi har faktiskt sett att engagemanget för varandra har gått upp under den här pandemin. Och det är väldigt många som vill engagera sig i digitala forum och i mötesforum. Och det är väldigt roligt att se att söktrycket för att engagera sig i föreningar eller kommittéer har faktiskt ökat under pandemin. Men jag tänker, man pratar mycket i arbetslivet om att man är lite orolig för vad händer när den här pandemin är över och folk ska börja gå tillbaka till arbetsplatserna igen, att man har suttit kanske och varit socialt isolerad och sådär. Hur det ska gå och hur man ska bearbeta det. Känner du även den oron bland studenter? Att det är många som har suttit mycket själv nu i kanske ett år här och inte haft mycket kontakt med andra? Ja, och det är en av de största effekterna vi har sett på studenternas hälsa, just det här att många upplever mycket ensamhet. Och det kom ut en rapport nu av både CSN och UKÄ senaste bara månaderna här som visar just på en stor utbredd ensamhet bland studenterna. Och det tror jag är viktigt att tänka på när man går tillbaka till campus, att försöka bryta ensamheten och bryta trenden i den psykiska hälsan. Och steg 2 då, ni pluggar ju inte bara för att träffa varandra utan att faktiskt få jobb i framtiden också. Hur skulle du säga att pandemin har påverkat Chalmers och andra studenters möjligheter att komma in på arbetsmarknaden? Vad jag uppfattar i alla fall så är det betydligt svårare idag att komma in på arbetsmarknaden just på grund av att mycket står still i pandemitider. Intresset för våra arbetsmarknadskanaler har gått ner avsevärt. Och det kan ju bero på att allting är digitalt, men det kan också bero på att företagen helt enkelt rekryterar färre ingenjörer. Och hur känner du inför det? Jag blir ju själv ganska orolig som snart ska ta examen, så att det känns inte alls bra. Och jag hoppas ju att det snart kan återhämta sig när det är dags att komma tillbaka.
Men jag lider med studenterna som tog examen precis i somras. För det kan inte ha varit lätt att ta sig in på arbetsmarknaden nu. För ni är ju egentligen ganska vana att bli mer eller mindre ganska bra, eller väldigt uppvaktade så att säga. Det är mässor och det är vad det nu kan vara. Det är ju en helt ny situation för er såklart, antar jag. Ja visst, och det har ju varit ett lyxproblem, eller på att säga, att det har varit en väldigt stor attraktionskraft och ett stort intresse från företagen som nu har dalat då. Så att jag tror många är lite överraskade. Mm. Du, jag skulle berätta lite grann om oss då, Railers. Vi är ett teknikkonsultföretag. Vi finns i Sverige, Norge och Finland och Abu Dhabi. Vi är 2 500 ungefär då. Vi har en vision om Home of the Learning Minds, att vi ska vara det mest lärande företaget i branschen 2025. Skulle du säga att det anses attraktivt bland studenter med ett företag som satsar på lärande, inspiration och utveckling på det viset? När jag började gå in och läsa lite grann så var det otroligt intressant. Och jag tror att många studenter värderar en arbetsgivare som är inspirerande och utvecklande, som ser möjligheter i framtiden. Alltså jag förstår att prio 1 är naturligtvis att få ett jobb då. Men hur skulle du säga att studenter idag, och även om du kommer till dig själv också, prioritera? Är det lönen främst när man kommer till en ny arbetsgivare, eller är det andra värden också? Som till exempel det här med lärande, eller det kan ju vara andra saker också för den delen. Jag skulle säga att visst, en student kollar såklart på lönen. Men jag tror att mycket av en nyexaminerad students valmöjligheter, eller hur man letar efter det, bygger på intresse. Och att hitta då en arbetsgivare som är både inspirerande intressemässigt, men också som visar på en utvecklingsmöjlighet och att man får fördjupa sig inom ett visst område. Det tror jag är absolut väldigt attraktivt som företag. Mm. Du, både vi och en hel del andra företag idag sysslar ju med samhällsbyggnad, alltså en stor sektor då när energin ska bli fossilfri. Vi har laddinfrastruktur som ska byggas ut, massor av jättestora infrastruktursatsningar ska göras. Hur stort skulle du säga att intresset är bland studenter idag på Chalmers då att arbeta med samhällsbyggnadsfrågor? Det första man kan konstatera där är väl att samhällsbyggnad är ett av de största programmen på Chalmers, eller som utbildningsprogram. Och det säger ju sitt i hur stort intresset är för utbildningen, så att säga. Och söktrycket är väldigt högt till de utbildningarna. Och sen är det väldigt högt intresse på arbetsmarknadsmässor. Studenter söker sig till den här typen av bolag. Och sen skulle jag säga att det ligger, om man går in på det du sa sist där med utmaningarna, att vara ingenjör eller ingenjörsstudent, teknolog, är ju att vara lite utmaningsdriven. Och det tror jag att studenterna dras till de samhällsutmaningarna som finns. Och där är ju samhällsbyggnaden en stor del, som du säger. Mm. Men alltså, det här kanske pandemin också har på något sätt hjälpt till, är kanske fel ord, men helt plötsligt så hör vi regeringen prata om att vi ska bli mer självförsörjande vad det gäller energi till exempel, och många frågor. Det kan vara kärnavfallslagring och det är elbrist och annat och sådär. Det är ju väldigt mycket prat om den här typen av frågor just nu i media. Tror du det gör också att intresset kommer fortsätta vara stort och kanske till och med öka för de här frågorna bland studenter? Det tror jag absolut, och just ingenjörsvetenskapen är ju väldigt starkt kopplad till infrastrukturen och liksom samhällets utveckling. Så att jag tror att det är ett intresse som inte kommer dala, så att säga. Snarare tvärtom öka i och med fler satsningar på att modernisera och utveckla samhället. Mm. Hur tycker du då att företag ska positionera sig gentemot er som det är nu då? Av min erfarenhet så skulle jag säga att man ska börja tidigt som företag. Jag har sett många som har gjort ett vanligt misstag och att bara intressera sig för de äldre studenterna som snart ska ta examen. Men många studenter bildar sig en uppfattning om arbetslivet eller arbetsmarknaden redan i första eller andra årskursen. Så att om man verkligen vill positionera sig mot en student eller en nyexaminand, då ska man börja tidigt, tycker jag. Och visa att det här är ett intressant företag och det här är hit borde man rikta sig. Men om jag tolkar det rätt då, så att en lärdom som många företag ska dra idag när det gäller kontakten med er studenter och studentorganisationer, det är att man ska in tidigare. Man ska inte bara liksom foka på den årskursen som i princip ska gå ut, utan man ska börja mycket tidigare.
Men jag tycker det. Och de företagen som jag ser som poppar upp och de som verkar så att säga, ha ett gott rykte på campus, det är ju de som har intresserat sig för studenterna tidigt och visat att hit kan du röra dig. Det här är en attraktiv arbetsplats. Så det tror jag, att fånga studenterna i ett tidigt skede. Mm. Du David, alltså, vilka andra frågor skulle du säga engagerar studenter vid Chalmers och andra tekniska högskolor och studenter på universitet och högskolor idag? Just de senaste åren så har vi fått ett väldigt uppsving i just jämställdhets- och jämlikhetsfrågor. Så det tror jag är en sån sak som kommer börja färga även studenternas val av företag framöver här. Så de frågorna är otroligt stora för oss och vi får många fler både jämställdhets- och jämlikhetskommittéer och föreningar som utvecklas på campus. Det låter ju otroligt intressant och extremt vettigt dessutom om du frågar mig då. Och är det också en viktig del tror du av hur studenter kanske tänker att man tittar på ett företag idag? Okej, hur ser det ut med jämställdheten här? Hur stor är andelen kvinnor och män i ledningsgrupper, i styrelser men även alltså antalet anställda? Jo, jag tror att det är en stor del. Och jag skulle väl säga att åtminstone jag tycker att man som student ska förvänta sig det av sin arbetsgivare. Det ska finnas ett tydligt fokus på att det här ska vara en jämställd arbetsplats. Så det tycker jag ska vara en grundförutsättning för alla nyexaminerade studenter. Och jag hoppas att alla tänker det snart. Jätteintressant att höra dina synpunkter David. Om du får önska nu då, vi går mot en vår här och det är fortfarande så att vi vet inte riktigt när vi kan släppa på restriktioner och annat och vaccinet det går lite upp och ner och sådär. Alltså hur, om du får önska någonting för dig och dina studenter, vad skulle det vara då i så fall? Ja, det är någonting som jag hoppas på nu här framåt sommaren och det är väl i första hand om det hade kunnat bli en kortege. Det är något som ligger mig varmt om hjärtat. Men det kanske är att hoppas på för mycket. Men om inte annat så hoppas jag få hälsa på alla nya studenter till hösten. Jag fick ju tyvärr missa min hälsning till alla studenter fysiskt. Jag fick göra den digital. Men jag hoppas att min efterträdare kan få träffa alla nya studenter. Ja, du längtar efter att dra på dig överallen helt enkelt. Jag förstår det. Det stämmer. Du, David Welander, var jättetrevligt att träffa dig och tack snälla för att du var med i Railers Play. Hoppas att allt går som det ska och att studenter inte i fortsättningen kommer att ha det svårare att ta sig in på arbetsmarknaden. Stort tack för att du var med i Railers Play och lycka till med allting. Hej då! Tack så mycket, ha det gott!